Hej, det här är nog den näst sista videon om Student Matrix för den här gången. I den här videon tänkte jag visa hur man kan göra uppdateringar till matriser här. Om jag till exempel kommer på att det borde vara en annan länk i den här rutan, eller det borde stå någonting i den här, eller sådär. Vad gör jag då? Ja, jag kan ju gå till varje matris för sig och klistra in och ändra och sånt där. Det blir snabbt ganska knepigt och ganska tråkigt. Har jag bara 2 elever så är väl det snabbt gjort, men förmodligen har det 30 eller så. Och då tar det längre tid. Då kan du göra så här istället. Jag brukar faktiskt börja med att jag tar in ett nytt malldokument. Vi ska se. Add new template sheet. Så där, så flyttar jag någonstans så att det någonstans det finns, och så får den här heta uppdateringar vecka 15. Sådär. Och så vet jag att jag vill kanske lägga till någonting här. Jag vill veta att mina elever har koll på upphöjt till och parenteser. Upphöjt till och parenteser. Ibland är det svenska och engelska här, det får du leva med. Tänker att det här vill jag ska synas i varje elevmatris, och då kan jag välja, då kollar jag först att jag har markerat, kryssat för alla elever här, för då kommer de, bara de förkryssade eller de med ettor i kommer uppdateras. Och sen så väljer jag här, set content of student cells, klick, rassel rassel säger den, och sen så tar den här innehållet, pushar ut det i elevmatrisen. Johan 1 har fått det och Johan 2 har fått det. Ibland händer det att man lyckas klanta sig och har liksom grönmarkerat order of operations, så jag tänker att det här borde jag ändra på något vis, det är någonting annat som gäller här egentligen eller sådär. Då kan man tvinga bakgrundsfärgen till det man har i sitt malldokument här någonstans. Och det gör man på samma vis. Du väljer den ruta eller de rutor som du vill ändra på. Vi kan markera flera här bara för att visa att det funkar. Och så kan vi säga set colors of student cells. Då matar den igenom och gör de här rutorna grå för alla elever. Eller så, det gör det till de färgerna som står här, som finns i ditt malldokument. När du gjort det så kanske du vill göra nya uppdateringar från Khan Academy. Kan man nu för tiden göra med ett enda klick, klick. Och säger den här grönt. Och den här säger också grönt alldeles strax. Ja, jag blir så glad när det här händer, för att det kommer spara mig så mycket tid. Det är det. Liksom, inte svårare än så. Du kan markera en eller flera celler och sen så väljer du det här. Uppdatera. Här. Ja, i nästa och förmodligen sista videon då, så ska vi kolla lite på de här inställningarna som finns under config. Det finns massa grejer här. Allting behöver man verkligen inte kolla på. Men jag tänker nämna ändå vad det handlar om. Vi ses där. Hej då!